Nu kör jag inte själv. Jag är ju som sagt sedan 20 år tillbaka gravt synskadad, men det spelar ingen roll. Det finns alltid sådana som är intresserade av att följa med. Har du någon syn överhuvudtaget eller? Nej, det har jag inte. Men hur mycket kan du skruva själv nu då? Ja, jag kan ju sätta ihop det här. Hallå, hallå! Hallå ja! Hur är läget? Det är bara bra. Hörru, nu står vi på en loge här i skogen. Japp. Och här fanns det bilar. Ja. Är du en bilkille du eller? Kan nog räkna mig till de här motornördarna, ja. Ja. Det får man nog göra. Det har blivit värre och värre med åren. Och bakom oss står det en jättefin pickup. Japp. Det är en Dodge Fargo från 1948. De byggdes ihop i Sverige, de här bilarna, i Karlskrona. Så de kom i trälådor till Sverige. Så den här är amerikansk fast byggd ihop i Sverige. Jaha. Jajamän. Här står det ju på dörren Adamssons. Där på flaket står det då Osvald. Den här har ju tillhört ett tag då Adamssons åkeri. Adamssons var ju ett stort åkeri i Jönköping en gång i tiden. Som sedan såldes till bland annat Schenker. En jättefin brunfärg på den. Ja, så var ju alla lastbilarna. De som kommer ihåg detta, de kommer nog säkert ihåg att de mötte massa bruna lastbilar en gång i tiden på vägarna. Denna bilen lackade Osvald i de här färgerna för han startade en gång i tiden åkeriet just med Fargo. Köpte han in då en gång i tiden i Huskvarna. Den har egentligen gått som björnarbil i kyrkbyn i Habbo. Så han köpte den 1977, klackade den i företagets färger och hade den som lite veteran, lite reklam och så också. Mimmi är alltså Osvald Adamssons dotter, så jag är gift med Osvald Adamssons dotter. Jaha. Så det är därför den finns här nu i hennes ägo, ska vi säga. Vi har inte klätt om säte och grejer än. Inte när vi får tag i någon som gör det så ska vi göra det. Det är en rak sidventil 6 på 95 hästar. Det är Dodge detta då, så det var antagligen deras motor. Maxhastigheten är rekommenderat 60 km i timmen. Ja, inget fartvidunder? Nej, det var det ju inte. Men hur ofta brukas de här bilarna då? Det är inte ofta inte. Vi har varit på lite veteranmarknader och träffar och sånt. Men sommar som sådan nu var det ju ingenting, absolut ingenting. Nu kör jag inte själv. För jag är ju som sagt sedan 20 år tillbaka gravt synskadad, men det spelar ingen roll. Det finns alltid sådana som är intresserade av att följa med. Har du någon syn överhuvudtaget eller? Nej, det har jag inte. Men du har minnet kvar då? Jag har alltid innan också mekat med bilar och grejer, att jag har hållit på med mycket sånt. Så nu håller jag mig till bilar som jag kommer ihåg och som jag begriper mig på. Ja, det är klart att vissa grejer kan jag inte göra. Jag lackar ju inte och sånt, men det gjorde jag ju inte innan heller att tala om. Jag bara lite sådär, men det var ju inget bra ändå. Så det är lika bra om man lägger bort sådana saker som man inte ändå reder ut. Jag är ju inte någon fantast på Dodge. För mig är det Ford som gäller egentligen. Så är det ju då. Så det är Ford och Volvo. Morrison har jag väl egentligen ingen större relation till. Det har jag ju inte. Det var egentligen mest, vi såg en tidning, min fru såg att den bilen, den var söt. Den ville hon ha. Mm-hmm. Vet du, där har vi någonting gemensamt. Jag har en fru som vill ha en Morris. Vi har köpt 1951. Jaha, det är en 54 detta. Har du 2-dörrars? Nej, den är 4-dörrars. Det är denna också faktiskt. Och det är inte så vanligt. Jag kommer ihåg det när jag var liten. Då såg man sådana här bilar lite då och då. Det var inget ovanligt i Sverige. Formen på den och allting, den är väldigt charmig. Och röd inredning. Jag har försökt någon gång i det här lilla Morrison att sätta mig i baksätet. Det var inte lätt. Jag tror inte det går. Det är nog gjort för barn, tror jag. Om de har stängt, det är det inte. Det är väldigt ett hållare till att hålla uppe huvuden. Alltså det är ordentliga grejer, måste man säga. Och funkar och går alldeles utmärkt. 6 volt naturligtvis, och Fargon är också 6 volt. Jag tror att den motorn satt i rätt på många olika ställen på de engelska bilarna. Ja. Men du höll ju på med Ford och Volvo. Ja. Vi har inte kommit dit än då. Nej. Nej, ska vi börja titta på dina bilar då? Nu börjar vi med Mustangen. Ja, den här bilen har jag ägt sedan 1980. Den har ju varit i olika skepnader.
Du vet, en gång i tiden skulle man ju klä med krossad plysch och teddy och det skulle vara höjt i bakänden och det skulle vara fälgarna och allting skulle vara bredare och jag vet inte vad, det var allt. Jag lackade den då, en gång i tiden, röd också tror jag var. Men nu är den återställd i originalskick, hela bilen anser jag. Bytt inre, ja, det högra dörren är inte bytt. För övrigt, vet du sjutton för inte byta allting. Ja, bakluckan också. Oj. Motorrummet gjorde i ordning förra vintern så att det skulle bli lite snyggare. Hur funkar det då när du gör ordning sånt här? Gör du det hemma i garaget? Ja, precis. Gör själv i skruva isär och sätta ihop det sen då. Hissa ur motorn helt enkelt och lacka den och gjorde hela motorrummet snyggt och prydligt då. Och bytte ut en del delar och grejer sånt här som lite grann har jag förbättrat. Jag har satt på headers och ödebrock och sån här lite småplock då. Ja, jag tycker det är rätt så viktigt att lägga lite energi på just det med motorrum och sådana saker också. För det är så tråkigt om man kommer och så öppnar då så är inte det vackert där också. Det måste det vara. Det här är fyrväxlad manuell. Bilen är svensksåld. Det fanns ju fler som hade sådana här bilar, 66. Lasse Lundahl var en utav dem. Anita Lindblom var också en utav dem, men sen vet jag inte fler. Men i alla fall så, det brukar stå med i böckerna att när man läser om att det är de två kändisarna då som också åkte Mustang. HT som detta är då en vanlig. Det var väl de tog in i Sverige då på den tiden. Men hur mycket kan du skruva själv nu då? Ja, jag kan ju sätta ihop det här. Herregud. Så det kan jag ju. Imponerande. Så den här bilen har jag ju egentligen alltid haft kan man säga. I och med att jag köpte så pass tidigt. Jag köpte den. Den var lite krockskadad och motorn så den har gått i kok också då. Så två kolvar hade ju slått sig. Så därför var jag ändå tvungen att riva ur den. Göra i ordningen. Så det var en bilfirma i Huskvarna som hade så jag köpte den på anbud. Då på den tiden gav jag 6 000 för bilen. Men alltså efter allting man har lagt ut på och gjort i ordning under årens lopp så den är ju uppe i sitt rätta värde i alla fall. Så den har kostat ändå så pass. Så nej, det är original detta så det har varit överdrag kanske men jag har klätt om den ja. Och ny matta och instrumentbrädan omlackad och ovanför brädan vad det nu heter. Det är också nytt och innertaket är nytt och det mesta är gjort ja. Rallypack, det är ju det alltså, det är ju klockan och varvräknaren då som går under namnet Rallypacken då. Så det var på de svensksålda bilarna. Ja, det var de som kom till Sverige men det var inte så de köpte en i USA, det var options. På den tiden stod ju inte de här Mustangerna så högt i kurs på något sätt. Man kunde nästan jämföra dem med kanske en Amazon eller Valiant eller någonting i den stilen då va. De stod ju inte heller högt. 66 tycker jag är väldigt snygg. Men även 67an, den är lite snyggare i bakänden tycker jag. Men annars är 66an snyggast, det tycker jag nog allt. Men du säger det är Ford och Volvo? Ja, det är ju det som jag har hållit på med mest egentligen. Volvo hade jag ju också förr som, det blev liksom som vinterbil och andra bil då. Så jag har haft Amazoner och PV och sånt. Och, ja, jag tycker om dem faktiskt, det gör jag. Har du någon Amazon då? Ja då. Och inte här va? Nej, inte här. Den står hemma i garaget. Då så. Då har vi kommit hem till mitt garage. Och så ska vi börja med en Volvo Amazon från 1970. Det är en lågmilare. Den mätaren har inte slått över på 10 000 än. Jag är väl tredje ägaren på den då. Original helt och hållet. Aldrig några extra ljus, ingen radio eller ingenting då. Så den är helt original. Det jag har gjort med den. Jag fick ju lämna in den, svetsa upp. Ja, naturligtvis skärmkanter. Någon dörr fick laga upp och reservljuspaljan är alltid sånt ställe. Det jag håller på med nu det
Jag har gjort i ordning motorrummet då, har grejat med då. Så det är inte färdigt än riktigt, så jag ska ha hem en del nya slangar och luftfilter och sånt. Så det är väl det som har varit det senaste projektet. Men hur gör du när du jobbar med den här då? Du öppnar motorhuven och så känner du fram och sen... Ja, jag har själv plockat isär och själv plockar ihop det då. Det är helt fantastiskt. Det gör jag. Och vad är det just med Amazon då som du gillar? Jag tycker nog att det är en lite fulländad Volvo helt enkelt. Det här är en vanlig Volvo. Det är inget extra så. 70 kom ju då med det som var skyldigt, nackstöd från 69. Så det här sista årsmodellen. Syftet är att den ska vara helt original. Det är gjort på det rätta och riktiga och det gamla sättet. Alltså jag menar, det är tännat och grejat precis som det ska vara. Förarstolen har jag bytt klädsel på. Mattan har jag också bytt i den. Annars är det original alltihop. Den har allting som Svenne Rubin sjunger om. California vit. Ja, just det. Ratt i bakelit. Imitation. Ja, du Christer, när jag klev in i det här garaget så förstår jag vad du menar, att du gillar Volvo och Ford. Mm. Ja. För till höger här har vi då en Mustang till. Japp, en Mustang Cabbe. Ja, och vad har den här bilen för historia då? Importerad. Den var inte så vacker när jag fick hem den. Den var vinröd egentligen. Väldigt sliten. Den här färgen ville min fru ha. Mm. Så det fick det bli så. Det står att det, titta på emblem och grejer, att det är en GT. Och det är en GT-klon. Alltså en kopia då. Mm. Så det är ingen äkta GT, det kan jag inte påstå. Det sitter lite vassare kam i den, det sitter rullvippar och det sitter headers och det sitter Edebrocks-förgasare. Den är väl i alla fall minst sagt lika vass som en GT i alla fall, helt klart. Det sitter dubbelbrytarsystem på den också, så en Maloris dubbelbrytare satte man gärna i då när man hade lite vassare motorer. För övrigt är det nog inte så mycket som är gjort i motorrummet på denna inte. Jo, bromsservo satt dit. Skivor fanns inte på den heller. Det var det på den andra 66 jag har. Det som togs in till Sverige, det satt skivbromsar men ingen servo. Så det har satt dit på den andra också servo. Det vill 10 då så man får stopp på det. Det är en automat, ja. Det var mer vanligt. Andra dörrsidor är det. Så det bytt hela inredningen då. Men byter du inredningen själv? Ja, men det har jag gjort. Men hur går en sån här renovering till då, när du renoverar en sån här bil? Vad gör du då? Det viktiga är ju att det inte är rostigt när man köper det. Och sen är det emblemerna och allting sånt där som hänger på. Och sen skaffar jag ju nya kofångare och alla sådana delar. Och lysen och ja, det mesta är väl bytt. Men som sagt, ingen karosseridelar är inte bytt på denna. Nej. Du lämnar bort för slipning och lackning och sådana grejer. Men sen gör du inredning och fixar med motor och sånt där själv då? Ja, men så det som jag kan skruva med och greja, visst är det så. Och hur kom det sig att det blev en cab då? Det är alltså, Mustang Cab är ju det är optimalt. Mm. Man kan inte, alltså det har jag alltid velat ha. Så då fick jag ju tag i den. Så det här var bara till att köpa. Det var ju hyfsat pris då på den kan man säga. Men det var ju mycket att göra sen istället då. Den är ju snygg både när taket upp och ner som jag brukar säga. Det här är Ford Galaxy 500 Skyliner från 1959. Alltså plåtkabber om andra ord. Plåtkab? Ja, så bakluckan öppnar sig åt fel håll och taket åker ner i bagaget. Jaha. Så den viker sig här och taket då så det ska få plats. Och sen åker den ner i bagaget. Så hela det här utrymmet går ju åt till taket då, så man kan inte ha mycket bagage. Det finns en låda där i då, så att man kan ha lite bagage med sig men inte mycket. Så det går åt till taket. Vad kallas den här grejen längst bak då? Är det Continental Kit? Ja, det är det. Det här var ett tillbehör till de här bilarna? Ja, det var det faktiskt. Det är det. Så man fick betala extra för det här då om man ville ha reservhjul bak? Ja, men visst var det så. Annars vet jag inte vad det skulle få plats i denna bilen ska säga. Bilen som sådan är 608 lång. Kom in till Sverige 2014.
Lackat om naturligtvis. Den var rak och fin i plåten. Den har väl gått som någon slags raggarbil i USA någonstans. Satt dubbla antenner bak och fan vet om jag inte var lackad med någon träfärg eller målad med någon träfärg eller sånt där då. Så den var kackelerad helt enkelt. Den såg för jävligt ut. Men det viktiga var, tyckte jag, att den var hel och rak. Och det var den. Så det var ju bara till att lämna in och lacka om den direkt. Så ser den ut i motorrummet. Och då var det här och renoverat? Ja, tycker jag som sagt om att göra i ordning där i motorrummet. Sökarlampa fanns inte på den när jag köpte den utan det satt dit sen. Sån här kul pryl att ha tycker jag. Ja, verkligen. Ja. Det är en V8, det är en 352 motor i denna. Det är en ganska tung bil så det men jag tycker det är väldigt bra motor. Daniel, håller du hunden där ute? Ta bort henne. Ska se, höra hur han låter. Ja, visst. Det är lite kul. Inredningen var ganska okej. Matta har jag naturligtvis bytt. Det här ljudet gillar man ju. Ja, det gör man ju. Det är ju så. Ja, den fungerar bra, den här bilen. Och den här stora bilen har parkerat in en Thunderbird, säger jag. Ja. Och det här är också en tidig Thunderbird, va? 50? 7. De små gjordes för 55, 56, 57. 58 blev de större. Då blev de med baksäte och så, vet du. Så det var 57an plockade de in reservhjulet i bakluckan istället. 56an sattes som konnekit där bak. Den är lite mer rymlig än 56an. Och vad var den här för skick då? Den har jag faktiskt köpt som den är i stort sett. Det är från Lyckeby i Karlskrona. Det var en sån bil som både jag och min fru ville ha. Bara en, så när det dök upp tillfälle så köpte vi denna. Så jag kan inte ta åt med äran på så sätt. Det är bara en bil som ett av det vackraste som finns, tycker vi. Men problemet är ju det då när någonting blir färdigt. Eller så, när det känns så är frågan vad ska man hitta på härnäst. Det är väl det. Så det vet jag inte riktigt. Du har ju stor loge. Ja, den är som sagt den är på 600 kvadrat så det finns ju plats där. Ja. Det är inte frågan om det. När du håller på och skruvar här inne i garaget, hur hittar du alla verktyg och saker här? Har du något speciellt system för det eller? Ja, alltså det har jag ju lådorna. Exakt vad som finns i alla lådor har jag pratat in då på fickminne. Så kan jag ju bara räkna efter lådan, den och den lådan där och där ligger det och det. Då har jag det inpratat så jag vet exakt vad jag har i alla lådor då, reservdelar och allting sånt där då. Va? Och sen så har jag ju färgburkar och grejer och allt sånt där som finns också. Jag har märkt upp det med en apparat som heter Penfriend. Nu ska vi se, har vi någon sprayflaska med kork på. Den är säkert uppmärkt. Så vad det har jag satt på en. Rostlösningsspray motsvarande 556. Ja, rostlösningsspray. Så har jag gjort med mycket av grejerna då. Så är det är som en liten vit prick då, det är själva märkningsgrejen då? Ja, eller? det är ju så. Ja, Så du scannar bara en kod där då? Så då... ja visst. Håller jag emot där och så protein, skannar den koden. Ja. Vi säger som, där har vi inte att kolla där. Brickor till M6. Och där ligger brickor till M6 då. Brickor M8 cirka. M8 brickor. Det ligger det också i, ja. Det underlättar. Men det måste ha tagit en enormt lång tid att reda ut det där. Och arkivera upp. Ja, det har jag gjort med tiden. Men jag har hängt upp allting och gjort i ordning själv då, så jag vet ungefär hur jag har tänkt och gjort då. När det gäller verktyg och sånt. Hör du Christer? Ja. Vilka fantastiska bilar du har. Ja, det är roligt att du säger så. Det här har du gjort bra. Ja. Nej, men så ser det ut och nu får jag tacka för ert besök i mitt garage. Mm. Det är jag som ska tacka. Att ni ville komma hit, det var roligt.
Och du, jag får säga på återseende, för jag hoppas jag ser det på någon träff till sommaren då. Ja, det får vi verkligen hoppas. Får vi säga så länge. Hej på det. Ja.